får inte. Varför då? Därför att de ska till Stockholm, de här granarna. Varför då? Varför då, varför då, varför då, varför då? Därför att de inte har några granar i Stockholm. Jag inte det heller. Nej, de ger hur mycket som helst för en gran i Stockholm. Flytta på det. Det trodde du, ja. Du. Nej, du. Nu får du flytta på dig. Snälla, snälla, snälla! Hej, Pola Dumsnut. Det är klart. Där kan den ju inte ligga skräp i alla fall. Vänta, så ska jag hjälpa dig.